Då har vi kommit fram till en mycket viktig del av hyresrätten som heter hyresrättens förverkande. Hyresrätt, ja, det talar om för oss på något sätt att det här handlar om juridik, men också att kanske att det handlar om en rättighet till någonting. Jag har rätt att hyra den här lokalen eller bostadslägenheten. För att hyresrättens förverkande finns inom båda de här lägenhetskategorierna. Nu handlar ju den här lektionen mest om lokal, så jag kommer förhålla mig mest till just lokal. Och det handlar fortfarande om 12 kapitlet i jordabalken, alltså det vi kallar hyreslag. Förverkande, vi definierar det som förlust av hyresrätt. Alltså en uppsägning av avtalet med omedelbar verkan. Jag har inte längre rätt att ha kvar min lokal. Trots att jag har rätt till den från början. Alltså att min rätt är förverkad. Det här regleras i 12.6 och 12.42. Vi ska titta lite på då orsaker som kan ligga bakom förverkande. Det kan till exempel enligt 12.42 första stycket andra punkten vara att man dröjer med att betala hyran mer än 2 dagar efter förfallodagen. Det kan ju anses vara väldigt hårt det här. Och då ska vi se snart, hoppas jag, att man kan återvinna sin rätt till lokalen om man betalar inom en viss tid. Men ja, det kan föreligga grund för förverkande redan 2 vardagar efter förfallodagen faktiskt. Om hyresgästen utan tillstånd hyr ut lokalen i andra hand, det har vi pratat om innan, det här sublokation. Jag vill helt enkelt att någon annan ska ta över mitt hyreskontrakt ett tag. Och jag inte har rätt till detta och jag inte heller får rätt utav hyresnämnden. Ja, då kan min hyresrätt anses vara förverkad. Och det här framgår utav 12.42 första stycket tredje punkten. Om hyresgästen använder lägenheten till annat än avtalat ändamål. Ni ser att det återknyter mycket till det vi har pratat om tidigare i den här lektionen, rättigheter och skyldigheter. Om vi inte uppfyller våra skyldigheter som hyresgäst, ja, då kan hyresrätten bli förverkad. En skyldighet att inte hyra ut i andra hand skulle man kunna säga. Ja, det får man alltså. Det är en skyldighet att betala hyra. Ja, vad händer om man inte gör det? Ja, hyresrätten kan förverkas. En annan skyldighet vi har, det är att använda till avsett ändamål. Om vi då använder det till ett annat ändamål, ja, då kan hyresrätten vara förverkad. Här ska också tilläggas då att här har man möjlighet till rättelse. Det betyder att hyresvärden måste säga till mig att nu använder du inte lokalen till rätt ändamål. Om jag då slutar med det, ja, då är hyresrätten inte förverkad. Om jag alltså återgår till det gamla ändamålet. Till exempel, jag säljer skor först, det är det avtalade ändamålet. Jag byter ändamål till nattklubbsverksamhet, det var inte okej, jag har pratat om innan. Och så kommer hyresvärden och säger, men jag vill inte att du har nattklubb här, du ska ju sälja skor. Okej, säger jag, sluta med nattklubbsverksamhet, fortsätter sälja skor. Hyresrätten är i normalfallet då inte förverkad. Vi har pratat om 12.25 innan som en skyldighet för hyresgästen. Vi ska väl vårda och inte störa våra grannar. Vi ska väl vårda lägenheten, i det här fallet lokalen. Och vi ska inte störa våra grannar. Vi behöver inte vårda våra grannar. Det hade varit lite konstigt. Väl vårda lokalen, inte störa grannar. 12.25. Och om vi då inte följer detta, ja då kan vi av 12.42 första stycket sjätte punkten förverka vår rätt till lokalen. Ja, det finns fler exempel på detta. Det här är några stycken som jag tycker kanske är de mest betydelsefulla då, som man verkligen måste tänka på så att man inte förlorar förverka sin rätt till hyresrätten. Ni kan titta mer på 12.42, där finns mer sådana här exempel. Glöm inte 12.6 också, som egentligen är det som vi också behöver hänvisa till om vi ska hänvisa till hyresrättens förverkande. Och sen så 12.25 då såklart. 12.23 tror jag också är en ganska betydelsefullt lagrum här. Ja, vi går vidare i alla fall. Återvinning av hyresrätt. Jag sa det innan att även om hyresrätten kan anses vara förverkad av till exempel grunden att man inte betalar hyran i rätt tid, så kan man på något sätt ibland återvinna sin hyresrätt. Om den är förverkad enligt 12.42 första stycket första till fjärde och sjätte till sjunde punkterna,
Då kan vi se här vilka punkter har vi haft uppe här. Vi har haft uppe andra punkten, tredje punkten, fjärde punkten, sjätte punkten. Alla de här ryms alltså inom den här återvinningsparagrafen. Så om hyresrätten är förverkad enligt 1242 första stycket, första till fjärde och sjätte till sjunde punkterna, men hyresgästen vidtar rättelse innan avtalet har sagts upp. Ja, 1243 första stycket, så har vi alltså då återvunnit vår rätt. Det vill säga om vi slutar vanvårda lägenheten, om vi slutar störa grannarna etc. innan hyresrätten är förverkad eller hyreskontraktet är uppsagt, ja då kan vi inte bli då kan det inte vara så att vår hyresrätt är förverkad på grund av det. Det är det vi pratar om, återvinning. Återvinning som alltså finns i 1243 första stycket. Ska jag lägga till här också det här med hyra. Om det är så att man har uteblivit med att betala hyra, men det här beloppet man skulle betala, det betalas inom 2 veckor från det datum då hyresvärden underrättat hyresgästen om förseningen, så har man också återvunnit sin hyresrätt. Då är den alltså inte förverkad. Och det framgår 1244 första stycket andra punkten. Så man har 2 veckor på sig från det att hyresvärden underrättar en om att man är sen med sin hyra. Så det är inte så att hyresrätten automatiskt är förverkad om man dröjer mer än 2 vardagar med att betala hyran efter förfallodatum. Det hade varit lite väl hårt tycker man, utan man har rätt till då att inom 2 veckor från det att hyresvärden säger till en om att du är faktiskt sen med, betala hyran och då har man återvunnit. Där kan vi säga väldigt mycket mer om, och när vi kommer till problemformuleringar och så inom hyresrätten gällande både lokal och bostadslägenhet, så handlar mycket om hyresrättsförverkande faktiskt. Det finns mycket rättsfall gällande det här. Man kan säga mer om det, ni kan läsa mer om det i kurslitteratur, ni kan läsa mer om det på nätet och ni kan titta mer i lagen. Men på något sätt så tycker jag att det här är en ganska bra grund att stå på som vi har fått nu. Hoppas att den här lektionen i hyresrätt gällande lokal har gett er tillräckligt för vad ni behöver, och att ni går vidare vid intresse med, som sagt, i kurslitteratur på nätet. Hyresnämndens hemsida kan vara jättebra tips att läsa på till exempel. Och fortsätta studera lagen, 12 kapitlet jordabalk, på egen hand också. Bra, ha det fint, hej!